Jag står här med Mats Lindbom. Och du står här i kön och väntar för att komma in på och lyssna på vårt kommunalråd som ska sjunga. Nej, jag tänkte jag skulle lyssna på Linda Bengtzing som ska sjunga ihop med Karl-Gösta. Du är inte sugen på att sjunga själv? Nej, jag tror att jag hade tackat nej om jag fått erbjudandet. Vad tycker du att det här betyder för Karlskrona med Melodifestivalerna? Nej, men det är klart att det har en väldigt positiv ton att det skrivs så mycket om Karlskrona. Karlskrona kommer ut i alla möjliga media. Det är ju oerhört positivt. Sen är att hitta mätbara resultat, det är väl kanske inte så enkelt, men det är definitivt positivt. Vad betyder slager för dig? Ja, slager är ett trallvänligt slager, sånt som jag gillar naturligtvis, så är det bra. Jag kanske inte är den där som lyssnar så hemskt mycket på slagermusik annars, utan för min del är det ju 50-talsrock och i och för sig Creedence Clearwater Revival kan jag lyssna på och lite sådana saker, men kanske inte den allra senaste slagen. En och annan. Okej, vi står här med KG Svensson som ska sjunga duett med Linda Bengtzing strax. Hur känns det? Det känns bra. Det ska bli kul. Har du sjungit i sådana här sammanhang förut? Aldrig. Men det är första gången alltså. Ja, det kan jag. Jag har ju uppträtt lite grann i söndagsskolan, men det var ju väldigt länge sedan. Har du tränat länge på låten här? Nej, det kan man inte säga. Jag har inte haft tid, men jag har ju igår kväll och lite grann i sen eftermiddag idag. Har du träffat Linda nu? Nej, det har jag inte gjort. Så du har inte fått öva någonting med henne? Men, nej, inte ett dugg. Så det blir direkt alltså där uppe på scenen. Första övningen. Ja, det ska bli spännande att höra. Lycka till med det. Tack för det. Ska vi börja? Ja! Härmed meddelar jag och KG att Melodifestivalen Karlskrona är igång! Vilken sak! Okej! Yeah.
dig! Tackar för det! Vad roligt det var! Hur kändes det för dig? Du har ingen text längre.